En kyrka, några gårdar och några hus. Det är Essunga kyrkby som fått gett namnet åt hela kommunen. En av Sveriges minsta med 5600 invånare. Men centralorten i kommunen är Nossebro, vilket kan skapa en viss oklarhet. Nossebro. Det heter Essunga kommun nu. Ja. Och sen heter Nossebro kommun. Ja, de har försökt två gånger förut och nu är det på gång igen här. För 12 år sedan sa regeringen nej till ett namnbyte. För 9 år sedan röstade kommuninvånarna ett knappt nej till bytet. Men nu vill de 60 företagarna i Nossebro-regionens nätverk att kommunen gör ett nytt försök för att byta kommunnamnet från Essunga till Nossebro. Ja, det är ju två olika namn egentligen. Och jag tror att vi ska knyta an det till då Nossebro marknad som är väldigt, väldigt känt vidare omkring. Och det tror jag vi ska jobba vidare med för att få upp värdet på namnet så att säga. Nu har det varit två försök tidigare, 9 år sist och det gick inte då. Varför skulle det gå nu? Nej, jag tror att vi kommer närmare och närmare här att vi blir en mindre kommun. Vi tappar boende och så vidare och vi måste så att säga göra mer reklam för oss. Och då gäller det nog att ha ett enda namn som vi jobbar med. Egentligen så har jag funderat på hela tiden och frågat mig varför bytte de inte till Nossebro när vi gick ur Vara kommun. Det hade ju varit läge på att ta det från början. Ja, det spelar väl inte mig så stor roll kanske. Ja. Nossebro är ju ändå centralort i Essunga så att det kanske skulle vara ett passande namn. Ja, märkvitt var det. Jag lever inte så många år med det. Jag är 93 år. Oj då. Så. Men då har du vant dig vid Essunga va? Ja. Ja, jag bor i Nossebro. Ja. Tycker du att du borde hitta Nossebro kommun? Ja, det kvittar. Det kan lika bra hitta Essunga. Du själva Essunga då, vet du var det ligger? Ja. Är det stort? Nej, det är det inte. Det är jättelitet.